Idag ska vi snacka både makro och fastigheter och kanske ett par stora existentiella frågor. Också varmt välkomna till Börslunch. Det är den 4 juni, Stockholmsbörsen upp 0,3%. Vi gästas av Arvid Lindqvist, den snabbt pratande fastighetsförvaltaren. Numera på FCG, men du kör Catellas fastighetsfond fortfarande. Precis. En liten nyhet kan tyckas. SBB sålde av en del bostadsrättsfastigheter idag. Kort reflektion på kanske mer intressant för SBBs transformation affären i sig. Nej, men där har man ju sett väldigt tydligt att man rör sig, eller har rört sig de sista åren från ett fastighetsbolag mer mot ett portfölj eller investmentbolag. Och man har ju jobbat med att sälja av tillgångar för att få ner den höga skuldsättningen man har haft och har. Så det är ju en del i den här, såklart, i den transformationen. Och sen, att det ändå var bostadsrätter då, som omvandlas, säger det någonting om aptiten på marknaden? Ja, nej, men alltså det visar ju på att fastighetsmarknaden och fastighetsvärdena, de finns ju där på fastighetsmarknaden, och vi har ju sett en hel del bostadsrättsomvandlingar på sista tiden nu, och det känns som det har verkligen vaknat till under det sista året. Så där görs det ganska mycket affärer och på ganska bra nivåer också. Kanske hoppingivande för bostadsbyggarna eller bostadsförvaltarna på börsen, som vi ska prata om lite längre fram då. Ja, det är en del också att vi befinner oss ju faktiskt fortfarande en uppåtgående konjunkturfas, även om vi har väldigt mycket negativa makronyheter från Mellanöstern och så vidare, så bopriserna rör ju sig uppåt och tillväxten ser ganska bra ut. Vi har en tillväxt runt 2% och den taktar uppåt som det ser ut i ekonomin, och bostadsmarknaden återhämtar sig och hushållen ser helt okej ut. Så det där är väl ändå ett tecken på att när man tittar på detaljerna så ser det inte så dåligt ut. Och särskilt inte och bostadsmarknaden återhämtar sig, det är viktigt. Het är marknaden också. Vi brukar snacka om heta tradingaktier som Sivers här i programmet på sistone. Men det finns ju faktiskt en spelare i fastighetsbranschen. Episurf har blivit lite av en tradingfavorit. Ja. Har du någon reflektion kring den? Men det där är ju väldigt nytt och man gör väldigt mycket affärer på marknaden. Man växer väldigt snabbt och det är väldigt mycket affärer med aktier som betalning och så vidare. Så att det är en tradingfavorit. Vi får väl se vart det där tar vägen. Se var det landar. Vi går vidare till en riktig affär. Ericssons flytt från Kista till Hagastaden kommande år har ju varit den stora snackisen, får man väl ändå säga, i fastighetsbranschen. Vad är ditt take? Nej, men det där är ju en del i en pågående strukturomvandling på kontorsmarknaden och på Stockholms kontorsmarknad, där man ser ett bra efterfrågan på kontor i bra lägen, i bra city- och innerstadslägen, och Hagastaden det är väl ett innerstad, eller nära innerstadsläge, ett väldigt attraktivt läge på kontorsmarknaden som blir ännu attraktivare nu. Räcker det för att ändra synen på Atrium eller Castellum som är vinnarna på den här affären? Ja, nej, men alltså, jag tycker allt annat lika, så det är klart att det här stärker ju bilden av Atrium och både Atrium och Castellums affär någonstans. Att man positionerar sig på attraktiva delar på kontorsmarknaden där man kommer se en bra tillväxt framöver. Vi ska komma ihåg att tittar man på de sektorer som efterfrågar kontorsbundna sektorerna i ekonomin, så är det är de som står för en stor del av tillväxten, och framförallt i Stockholm är ju det som är tillväxtmotorn i ekonomin. Så att ta rygg på kontorssektorerna, det är inte fel. Det är väldigt volatilt och konjunkturkänsligt, men det är inte fel, och det visar också på att city- och innerstadslägen, det är fortsatt attraktivt, och vi befinner oss någonstans i slutet på en lågkonjunktur och vi ser att konjunkturen förbättras, och det där, då kommer ju vakanserna ner på kontorsmarknaden och man ser bättre driftnätutveckling framöver. Vad ska du göra av Kista då? Nej, men det är också en del av strukturen. Alltså det sker ju hela tiden. Och Kista är nog inget över tid. Det är för mycket kontor i Kista. Det är inget det är ingen bra kontorsläge över tid. Och det här är ju saker som sker hela tiden, så här strukturomvandlingar, efterfrågan och strukturen på marknaden förändras över tid. Men Kista är ett bra läge, ligger i Stockholm. Stockholm kommer stå för en betydande del av tillväxten i Sverige på lång sikt. Och det är ett jättebra bostadsläge, och det kan vara ett jättebra läge för mer mixad kommersiell verksamhet. Och man kan dra exempel med Nacka Strand till exempel, som var ett kontorsläge för 20 år sedan och som nu omvandlas till ett bra bostadsläge. Så att det här är ju en del av en levande fastighetsmarknad. Att det rör på sig, så att säga. Ja, det är en dålig del. Det är ju inte kul om man exponerar väldigt hårt mot just kontor i Kista, så är det ju. Men å andra sidan, en positiv impact i det här, det är ju att Ericsson stannar kvar i Sverige.
Ja, just det. Och Hade kunnat vara värre. att man rör sig liksom, och att man snarare liksom då hittar där man ser liksom som mer attraktiva kontorslägen. Och man drar ner lite ytanvändning men inte jättemycket. Och liksom det är väldigt bra hyresnivåer man tecknar sig på också i de här lägena. Så att jag tycker överlag så visar det väl det på att den kontor i bra lägen i Stockholm är fortsatt liksom, fungerar fortsatt väldigt bra. En annan grej, min sista punkt är liksom nyhetsflödet jag vill bocka av med dig, det är att det är mycket återköp i sektorn just nu. Altra som egentligen borde heta Nyfosa ska nyttja ett bemyndigande för att köpa tillbaka aktier samtidigt som man emitterar 100 miljoner på obligationsmarknaden. Många gör samma sak. Varför det? Nej, men det är alltså att man gör återköp just nu. Det är ju för att det är en diskrepans, det är en skillnad i prissättningen som är väldigt tydlig på fastighetsaktiemarknaden, på direktmarknaden. Och där prissättningen ser liksom ganska bra ut på direktmarknaden. Och där ser man till exempel transaktionsvolymer och aktivitet på marknaden är på historiskt väldigt höga nivåer. Och vi ser att det är tryck ner på direktavkastningskraven och det är bra tryck. Marknaden drivs väldigt mycket av institutioner och privata investerare. Men på aktiemarknaden då så är det väldigt stora rabatter. Och det är ju då blir det ju en prisskillnad där avkastningskraven är mycket högre på fastighetsaktiemarknaden och de är lägre på direktmarknaden. Och då, liksom om en marknad fungerar, om kapitalismen fungerar som det ska, då ska det ju vara en rörelse från aktiemarknaden. Och det stimulerar ju aktiebolag att sälja tillgångar och återföra kapitalet då, och utnyttja det här. Det känns fel att låna pengar för att köpa tillbaka aktier. Nej, men det är inte helt fel. För grejen är att man ska komma ihåg en sak, att dessutom på obligationsmarknaden är kreditspreadarna otroligt tajta i ett historiskt perspektiv. Och det gäller för fastighetsbolag också. Det gäller ju för liksom globalt sett. Totalt sett är det väldigt mycket likviditet och väldigt låga kreditmarginaler på kreditmarknaden. Väldigt god tillgång till krediter. Både på obligationsmarknaden och för bankfinansiering. Och det här avspeglas väldigt tydligt för fastighetsbolagen också. Så man har väldigt tajta kreditmarginaler. Så det är ju billigt. Det är ju på något sätt obligationsmarknaden är en marknad som prissätter fastigheter högt. Fastighetsaktiemarknaden prissätter fastigheter lågt. Och direktmarknaden prissätter fastigheter därifrån, ja, det stimulerar hela tiden liksom att köpa tillbaka och återböra pengarna för att den investerarkollektiv som finns på aktiemarknaden värderar och prissätter inte tillgångarna på samma sätt som man gör i andra marknader. Vi ska titta mer på de här värderingarna snart i huvudsteken i dagens program. Men jag vill nämna snabb KPI som kom in idag lite starkare än väntat. Så här summerade Susanne Spektor läget i morse. Men det var överraskande och vi ser en breddning av inflationen snabbare än vad vi har räknat med. Så att, jag ska säga att tillsammans med inköpsindex för tjänstesektorn igår där vi såg insatsvarupriserna steg till höga nivåer, ganska nära toppnivåerna 2021-2022 och på nivåer vi inte har sett utanför den inflationsepisoden. Och så känns det inflation som överraskar på uppsidan idag. Så allt mer blinkar rött för inflationen. Allt mer blinkar rött för inflationen. Vi har en bild från dig också. Jag vill ha ditt take på dagens siffror, men framförallt du har en modell som spår fortsatt pristryck uppåt ganska snart. Ja, precis. Det här är ju en liksom framåtblickande nowcasting-modell avseende KPI-inflationen. Och nu, eftersom jag skickade den här igår, så har inte sista siffran kommit här. Den hoppar upp lite grann här. Men den egentligen följer liksom modellen väldigt bra, kan man säga. Och det man ser här i modellen, det är ju att vi har ett lågt inflationstryck i årstakt egentligen som har pendlat. Alltså man ska komma ihåg, man ska ta det i perspektiv, för att nu var det månad till månadsinflationen nu i den här snabbinflationen var 1% upp. Men förra månaden var det 0,6% ner. Så att den har rört sig runt nollstrecket liksom den sista tiden. Så vi har haft ändå en i årstakt väldigt låg inflation. Men tittar man lite längre fram så någonstans efter sommaren här så indikerar man ett kraftigt uppställ i inflationen. Och det den här ledande modellen indikerar här, det är ju att det som slår igenom är importpriser. Och det är väldigt mycket energipriser såklart. Och sen så får vart det här ta vägen liksom. Nu indikerar den här fram till höst. Var det tar vägen sista månaderna i år och nästa år. Det beror ju väldigt mycket på hur energipriserna och hur länge liksom Hormuzsundet är stängt och så vidare som påverkar. Men jag tror man kan ta med sig här. Det är att oktoberinflationen är väldigt viktig för fastighetsbolagen. Varför? Därför att oktoberinflationen som det finns, som de flesta hyreskontrakt indexeras med. Det är så liksom standarden där för hyreskontrakt i så Sverige. Så vill du ha hög inflation ja, egentligen vill jag få höga hyreshöjningar. Om du får lite högre inflation i oktober är det ju inte fel. För att då slår ju det igenom i hyreskontrakten för nästkommande år. Liksom. Så det slår ju
igenom i driftnätterna. Och det är där man ska komma ihåg i en miljö, för att det man ser framöver nu, det är ju sannolikt att vi har en ny typ av global miljö där vi har mer hög och volatil inflation och vi har mer geopolitiska chocker. Vi är inne i någon form av krigs- och kriscykel som sannolikt kommer leda till en hög och volatil inflation. Och fastigheter och fastighetsaktier och fastighetsbolagen, det är ju intressant i det här sammanhanget, för det är ju en real tillgång underliggande och det får ju kompensation till väldigt stor del för inflationen i driftnätterna. Dels genom att de här hyreskontrakten är indexerade, men också därför att marknadshyrorna över tid tenderar att följa med i de allra flesta segment. De följer ju med egentligen nominell BNP. Så det är ju en lokal ekonomisk tillväxt plus inflation som är väldigt kopplad till de här kommersiella hyreskontrakten. Och även bostäder följer med inflationen. Fast pessimister måste inflika att högre räntor till följd av det här sällan är bra. Absolut, högre räntor. Och då beror ju, och när man tittar på högre räntor så måste man också analysera varför stiger räntorna. Och om räntorna nominellt stiger till följd av att inflationen stiger, då behöver ju inte realräntorna gå upp så mycket. Och det är egentligen realräntan, så man måste fundera lite kring räntorna. Det är realräntan över tid, på lite längre sikt, som är intressant för fastigheter. För att den här inflationskomponenten, den får du ju ersättning för, eftersom det är en real tillgång. Men däremot, problemet är ju det om realräntan stiger för mycket. Om man ser till exempel nu att många stora ekonomier i världen helt enkelt lånar för mycket pengar och har för dåliga statsfinanser i USA och Europa och så vidare, som trycker upp globala realräntor. Nej, men det är inte bra för fastigheter. Men om det beror istället på att vi får en liten högre inflation, då kan det vara helt... Det är ju inte bra, men det är helt okej. Lagom är bäst, Ja, som jag brukar säga. Och mera fastigheter blir det snart, men vi ska göra en liten avstickare till Studio 2 för att gå igenom dagens övriga börsnyhetsflöde med Ellen Hagström. Där verkar vi ha en fin bild på Ellen men inget ljud tyvärr. Så då får ni stå ut med att jag läser nyheterna istället. Intrum som sagt dras med en massiv utspädning på 95% efter emissionen där Sivers backar också efter att chefen för wireless-divisionen sålt alla sina aktier. Det kom ett bud på Formpipe, ett pressat mjukvarubolag, och så vill jag nämna EQT. Förstås, eftersom den schweiziska sektorkollegan Partners Group handlade sig kraftigt igår. Även idag så har man fått kraftigt uttagstryck på en av bolagets fonder. Jag ville nämna det här i fastighetskontexten, för jag tycker det rimmar lite med vad vi upplevde för några år sedan. Alla skulle ut ur kreditfonder när illikvida tillgångar som har fått likvida kunder är sällan ett gyllene recept. Jag vet inte om de har reflektion på det. Nej, det är ju en tradition, det är ju en klassiker. Som man ser i cykeln när man kommer liksom någonstans mot slutet av en cykel och så börjar man i liksom direktinvesterande fonder, det kan både vara fastigheter, krediter eller PE-fonder och så vidare, så börjar man tappa retailkapital eller kapital som förväntar sig en likviditet, eller det finns någon andrahandshandel eller någonting och sådär. Och då kan det bli problem. Liksom. Så att det där det är inte konstigt. Ska vi gå till huvudnumret för dagens program då? Varför är det så himla billigt i sektorn? Apropå klassiker kan man väl visa den här bilden som visar på stora rabatter i så gott som hela sektorn. Det här är en klassiker, det är lite svårt att se namnen på bolagen, men vi vet ju att bostadsförvaltarna finns väl längst till höger med störst rabatt om man ska sammanfatta det lite grann. Vilka är gänget till vänster då, som har premium? Nej, det är till vänster. Det är väldigt mycket bolag som riktar in sig på lagerlätt industri. Det kan vara dagligvaruhandel, samhällsfastigheter inriktat på rättsväsen ganska mycket. Så det är väl egentligen huvuddelen av de liksom fastighetsbolagen där. Det är MP3, Emilshus, Sagax finns där, Intea finns där och så vidare. Det är några till, liksom, det är 6 bolag totalt. Men så det visar ju liksom också på att det är en väldig spridning i marknaden. Och det är några bolag som handlas väldigt dyrt egentligen. Och där man har förtroende för management i bolagen, och framförallt så ser man att liksom, det är generellt sett lite högavkastande fastighetssegment och generellt sett fastighetssegment som tenderar att ha driftnetton som följer inflationen över tid. Så det är ju någonting det här vi har pratat om tidigare, liksom, att det är såna här fastighetssegment som klarar en lite högräntemiljö ganska väl, och särskilt om en högräntemiljö som drivs av lite högre inflation. Så på det här sättet så finns det ju en väldigt tydlig makrologik i det här. Grejen är dock att med den spridningen som finns, för det som finns till höger är de som har väldigt stora rabatter, det är ju som du säger bostadsbolag och det är kontorsbolag egentligen, som är väldigt, väldigt nedtryckta. Och det är i allmänhet lite mer lågavkastande bolag och bolag där man är bekymrad
bekymrad över liksom stigande vakanser och så, om det är kommersiella fastigheter eller bostäder då. Vill du helst handla till vänster eller till höger på den här skalan? Nej, men på den här skalan så finns ju väldigt bra bolag att plocka på den högra sidan, skulle jag säga. Och framförallt är det så, för att tittar man på liksom den avkastning som de här bolagen genererar, om man lägger en prognos för driftnettot och sen så räknar man på den avkastning som de här bolagen genererar, så får du väldigt hög liksom kassaflödesavkastning på de här bolagen, några av de här bolagen med väldigt höga rabatter. Och det är den grafen vi ser här nu. Och egentligen, vad man kan göra här, det är ju att titta på de olika bolagen, titta på vilka fastigheter de har, och så sätter man liksom vår bild av vad ska de här fastigheterna, vad är en marknadsyield på de här fastigheterna, och sen så tar man också hänsyn till balansräkningen. Och helt enkelt i bolag som har väldigt hög belåning, då får man ett högre avkastningskrav, och de som har lägre får ett lägre avkastningskrav. Så totalt då, fastighetsyield plus belåning blir ett avkastningskrav på eget kapital i de här bolagen, som är bara för att få någonting att liksom jämföra med på x-axeln då. Sen på y-axeln så ser man en framåtblickande prognos avseende en kassaflödesavkastning på de här bolagen. Helt enkelt med den aktiepris man har just nu och den driftnettoutveckling man har just nu i en prognos över 2 år. Vad får du för avkastning per år? Och då ser man ju, tack vare att det spretar så här mycket i prissättningen, så blir också avkastningsbilden väldigt spretig. Och då ser man ju framförallt att det är några bolag som ligger upp över 10, till och med uppemot 11-13% här. Och det är de du har ringat in? Ja, det är de som är inringade här. Ja. Exakt. Och Platser, Diös, Stenhus och allt det jag säger, för du måste ha extremt bra ögon för att se det här i mobilen. Exakt, jag ser inte heller här faktiskt. Så att men exakt så som du säger. Och det är de bolagen, och de är nedtryckta. De har kommersiella fastigheter där man har sett att vakanserna gått upp ganska mycket. Å andra sidan befinner vi oss någonstans i en konjunkturbotten. Man ser nog med största sannolikhet så kommer vi ha runt 2% tillväxt framöver. Arbetslösheten kommer komma ner. Vi vet att arbetslöshet och vakanser samvarierar väldigt mycket. Så att vakanserna kommer nog minska framöver. Gör det nya kontorslandskapet då? Ja, det gör det nog. Fast jag tror att vakanserna stabiliseras på högre nivåer. Men det har fortfarande en konjunkturell fluktuation i det här. Så att även om vakanserna, liksom, de har gått upp ganska mycket nu, även om de kommer ner till en högre nivå än vi hade innan. Så det som händer är ju när arbetslösheten kommer ner, då det är fortfarande en väldigt cykliskt inslag i det här. Så att jag skulle vara väldigt förvånad om det inte kommer ner liksom, en del ändå i vakanserna. Fast det kommer nog inte ner hela vägen till där det var innan. Men poängen då är att du har... Konjunkturen löser inte Kista, så att säga. Nej, alltså du har ju strukturell och det är både strukturella och konjunkturella faktorer. Och det jag tror marknaden gör just nu, det är att man överskattar de strukturella faktorerna och underskattar de konjunkturella faktorerna. Är det bara att vänta alltså? Du Ja, precis. För att konjunkturen finns ju som en parameter också. Sen är strukturen också viktig. Så att du kan inte bara liksom blint köpa ett bolag och förvänta dig liksom att det ska bli bra. Men grejen är den att vakanserna kommer ner. Det kommer bidra till till bättre driftnetton. Och sen så har du dessutom kassaflöden och driftnetton som över tid följer med nominell BNP. Och så har man en lite bättre tillväxt och du kanske har lite mer inflation också. Då får du en bra kassaflödesutveckling. Och så tittar du på väldigt nedtryckta aktiepriser i relation till det här kassaflödet som sprutar ur de här bolagen. Och då får du de här väldigt höga avkastningsnivåerna. Samtidigt som på andra delen av bilden, då får du ju några bolag som har premier, de har ganska låga nivåer också. Och grejen är ju den att i våran fond då, eller våra 2 fonder som jag förvaltar då försöker man ha en förvaltningsmetodik där man ligger och plockar de bolagen som man tror har bra kassaflödesutveckling, som ser billiga ut, och där kassaflödesutvecklingen i sig slår index framöver. Vi kan titta på nästa bild som jag tror summerar potentialen du ser i några av de här namnen. Ja, men precis, exakt. Och de vänstra graferna där, det är ju bolag som har en stark kassaflödesutveckling. Där helt enkelt aktiepriset är ganska nedtryckt, och vår bedömning då av framtida kassaflöden är ändå stabila. Liksom. Men likadant nämnde, det gör Stenhusplatser. Ja, exakt. Det taktar på liksom i kassaflöden, och det är väldigt nedtryckt. Och tanken i fonden hela tiden, det är ju att man ska försöka tilta sig mot namn som även utan en omprisning slår index, som har en bättre kassaflödesavkastning i index även utan omprisning. Sen har man ju ytterligare en aspekt i det här, och det är ju helt enkelt för att om man har en fungerande kapitalism, då ska det ju ske liksom, är det några bolag som har framåtblickande väldigt låg avkastning och några som har väldigt hög avkastning och de har ungefär samma risknivå, då borde det ju liksom, om kapitalismen fungerar, då borde det prisas om så att det rör sig mot mitten. Och det är det som är den här linjen vi har i grafen. Ja, men det är det som du måste övertyga mig om också, för jag tycker vi har gått och väntat, vi har sagt så länge att det är så billigt på fastigheter, och sen fortsätter det tyngas av 10-åriga statsobligationer eller vad det är. Ja. Och vi väntar nu. Vad blir triggern? Nej, men och grejen är att man ska också dela om
dela upp en omprisning, det är jätteviktigt. Du måste dela upp en omprisning i 2 komponenter. Den ena omprisningen jag pratar nu, den är bara en relativ omprisning. Det är helt enkelt att några bolag är väldigt dyra och några bolag är väldigt billiga. Även om sektorn är prisad precis som den är. Så att där har du faktiskt en omprisning. Och den enda omprisning jag räknar med i grafen här, det är faktiskt en relativ omprisning. Det är helt enkelt de bolagen som är för billiga i relation till avkastningskrav jämnas ut. Och så att de som är dyra blir lite billigare och de som är billigare blir lite dyrare. Om du har den omprisningen, då får du den här omprisningspotentialen jag har. Sen har du ytterligare en omprisning och det är om hela sektorn omprisas. Och det är ju väldigt makrokopplat. Den här andra omprisningen, den är väl egentligen bara liksom att någonstans när polletter ramlar ner i marknaden att oj, men de här fastigheterna i några av bolagen det blir bara sån där avkastning liksom. Man kan absolut ha en väldigt stark tro i management och sådär, men det är ju ändå fastigheterna som ska göra jobbet. Så räknar du på driftnetton och sådär så krävs det liksom någonting annat för att få upp avkastningen. Det krävs egentligen att man kan fortsätta resa nytt kapital och att man kan fortsätta liksom växa med att man plockar in nytt kapital för att kunna trycka upp liksom avkastningen utöver det som driftnettutvecklingen själv genererar så att säga. Så det här är bara en relativprisomprisning liksom i marknaden egentligen. Vår sista bild visar, där skriver du att vi är 14% för lågt värderade. Ja, och det är ju en sektorbild. Så det här är en annan faktor, så att man måste dela upp vad som är inom sektorn och vad som är sektorn i relation till övergripande makro. Och vad man gör då, det är en modell egentligen som tittar på, baserat egentligen om du tar ett snittdriftnetto från hela marknaden. Jag splittar upp marknaden i knappt 50 fastighetssegment, någonstans mellan 40-50 fastighetssegment. Om man tar ett snittdriftnetto från de där hela segmenten och sen så har du ett avkastningskrav som egentligen följer med en 10-årsränta plus en räntemarginal. Då får du en modell som beskriver aktieprisutvecklingen ganska bra. Men det vi ser just nu det är att snittaktieprisutveckling eller OMX Stockholm Real Estate som vi ser här, den är väldigt nedtryckt även om du beaktar den nivå som räntan ligger på just nu. Och det avkastningskrav du ser på börsen. Och det är ju att hela sektorn är väldigt nedtryckt. Och varför är hela sektorn nedtryckt? Ja, men då handlar det ju väldigt mycket om att du inte haft sektorn har inte varit populär. Och det har funnits många alternativ för framförallt retail-investerare. Ingen AI i fastigheter, är det som... Ingen AI? Nej, ingen AI i fastigheter. Och liksom, då tycker man att men då finns det ju semiconductors och försvar och det finns andra sektorer som har superduper tillväxt. Liksom. Och de lockar retail-investerare. Och retail-investerarna är ändå en betydande del som en investerarbas i fastighetsaktier. Och är inte de riktigt där, då blir det liksom inte riktigt tryck i prissättningen. Så det gör ju att det är för lågt, det är för nedtryckt fastighetsaktierna som sektor, även i relation till den räntenivå vi har. Och sen så att det är ju en faktor. Och sen har vi den här spretiga relativprisbilden och den har väl också att göra med. Det är några bolag som har lockat till sig ändå investerare på att man har väldigt förtroende för management och man tror på en väldigt stark tillväxt. Är vi tillbaka till ruta 1, att fastigheter åter en gång har blivit en tråkig men också defensiv sektor som man kanske går tillbaka till när det heta har kallnat. Ja, och det är väl det fastigheter ska vara på något sätt. Ja. Liksom det är väl en ganska defensiv sektor som över tid genererar real avkastning. Så att och fastigheter är inte AI. Det ska vara lite trist och lite defensivt, men väldigt stabilt, väldigt stabila kassaflöden. Jag får tacka dig för en väldigt stabil leverans, Arvid. Det har varit allt annat än tråkigt att snacka fastigheter här i 23-24 minuter har vi hållit på. Roligt att ha dig här. Kom snart tillbaka. Det gäller dig som tittar också. Till exempel imorgon bitti 11:45. Precis som vanligt. Hej då! Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.